Nu har vi ytterlåret, vi har fransyskan och vi har en bit bog som jag tycker passar att skära grytbitar av. Vad man ska tänka på när man skär grytbitar, det är att inte skära för smått. Skär man grytbitar som är storlek som pyttipanna, när de där rackarna är tillagade och klara så är de jättesmå, nästan som köttfärs att äta. Så när jag skär grytbitar och kokar köttgrytor så vill jag ha lite mer substans på grytbitarna. Den här storleken tycker jag är trevligt. Då får man också en köttbit som man äter med kniv och gaffel och kan sätta kniven i och dela på två. Är man riktigt, riktigt i slag så kan man steka en köttbit hel. I det här fallet är det då den halva fransyskan som är halvad. Om man steker den hel i stekpannan, brinner på den och sen kokar den i en trevlig buljong med lite lagerblad och kryddpeppar och vitpeppar tills den är helt genomkokt och färdig. Och efter det skär upp den och använder det som grytbitar. Då får man en mycket, mycket trevligare smakupplevelse än om man har förskurna köttbitar som kokar. Vad man ska tänka på också när det gäller grytbitar är att de olika styckdetaljerna har lite olika koktid. Har vi bogen och fransyskan behöver koka riktigt länge för att bli möra och fina. Ytterlåret behöver fullt inte lika lång tid. Så det kan vara lämpligt att inte blanda de köttbitarna i samma kastrull. För då kan man få ett ytterlår som har gått sönder, sönderkokt och en fransyska som är perfekt. Så. Här har vi då fransyskorna som vi pratade om tidigare som ska bli köttgryta. Och då har jag gjort så att jag hade fransyskan delad på längden. Jag har brynt den i olja, smör med salt och peppar. Kokat den i en buljong borta på spisen. Fördelen med att koka köttet helt och sen skära grytbitar, det är nummer ett. Man får en väldigt, väldigt god buljong och behöver inte hålla på med buljongtärningar. Nummer två är att man får ett väldigt trevligt kött som man kan skära lagom stora fina köttbitar med, så här, som ser lite naturligare ut än förskurna köttbitar. På det viset. I buljongen sen, när man gör köttgrytan, så kan man behöva reducera den lite grann. Koka ner den så att den blir lite mindre vätska. Sila den. Reda den med majsena och vatten. Smaka upp den med mera rödvin om man vill. Tillsätta rotfrukter. Kanske några enbärskorn. Salt och peppar. Och sen lägger man tillbaka köttet och låter det bli varmt. Så har man en utmärkt köttgryta. Fransyskan har kokat i buljongen då i ungefär 1,5 timme. Det är väldigt enkelt att kontrollera om köttet är mört. Man tar en liten kniv och så sticker man köttet. Då ska det kännas jämnt motstånd hela vägen igenom och inte bli lättare när man kommer in till mitten på köttet.